service. Whoever you want. Sammanlagt 75 sekunder på sig och göra så många lista hårdkär. Oj, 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 kom igen! Det var så kallad grislyft. Det var mer vilja än teknik. Bra, Johan. Akta er för att stå bakom när det kommer diskar flygande. Johan stannar på två. Att det stannar på reppar. Jag satsar på att göra några stycken på raken här. Kom igen nu! Räpsa! Kom igen! Kom igen nu! Där är det igång! Det är en god käpp! Kom igen, kom igen då! Kom igen! Hur lång tid har han kvar? 25 sekunder kvar, han har en till!
Kom igen! Upp! Räta ut! Kom igen!
mycket tid jag har, Mario. Kom igen. Kom igen nu. Kom igen nu. Kom igen. Kom igen nu, Mario. Kom igen! Kom igen! Avvakta lite till. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Över. Vi fortsätter lite, Mario. Inte så sent på här inne. Vi styr upp. Inga mer försök. Okej. Jag pratar med Alexander förut. Fast på honom var bra. Han kände sig stark. Den levererar också. Oj, oj, oj. Han är stark. Är det någon som har syrgas? Det är en syr i toppen. Okej. Alexander Sidin. Han stod modell som åter fäster. Kristoffer får köpa en längre kedja till sitt halsband. Håller på att strypa sig själv när du är. Då har vi Nyström får också stjärna i kanten för sina fina.
Kom igen! Nej, det sitter fast. Tiden börjar. Jag ska se att det är fyra bussarna. Okej, då är vi klara med det här.